Det var oroliga föräldrar och elever som anlände till informationsmötet på skolan idag. Desto mer lättade var de när de av John Bauer-koncernens representant senare fick beskedet att friskolan kommer att drivas vidare av ett annat företag. Jag var jättenervös. Jag har redan bytt gymnasiet en gång. Men så jag blev väl lite så när jag fick beskedet om att det skulle lägga ner. Men nu känns det ju bra i alla fall. Nu har man ju ett hopp om det. Vågar ni lita på vad de har sagt här då? Det är ju lite osäkert, men det får man väl hoppas på att det blir som de vill. Och som vi vill såklart, att hon kan stanna. Så vi håller tummarna. Personalen stannar ju kvar och allting går ju med i den här. Så det blir ingen... För jag sa till eleverna, det första ni märker, eller det kanske det viktigaste ni märker, är väl att det kommer att vara en ny skylt på väggen. Sen så klart att de nya ägarna, de tänker ju nya banor för skolan, så att i framtiden så kan det bli andra program. Den senaste veckan har det gått fort. I måndags var beskedet att skolan stängs efter vårterminens slut. Det skulle då leda till att 17 anställda förlorade jobbet och att drygt 70 elever skulle få byta skola. Men parallellt har John Bauer-koncernen förhandlat med andra intressenter och nu återstår bara detaljer innan affären är undertecknad och klar. Kommer att bli ett byte av namn, det är andra aktörer som har lokal anknytning. Det känns jättebra och jag har meddelat föräldrarna och eleverna detta, ja. Men hur pass säkert är det här då? Det blir av? Jo, det känns säkert. Det kvarstår några grejer. Alltså det är ju en överlåtelse. Och det är ju avtal kring inventarier och så vidare. Men det är på den nivån.